God morgon allesammans. Idag är det måndag den 12 oktober. Klockan är strax efter 8. Och jag har precis tömt hela vårt sovrum på våran säng, vilket var ofantligt jobbigt. För som ni läser i dagens titel så börjar vår renovering. Våra sängar står här. Vi har tömt alla garderober i hallen. Jag har packat resväska för ett helg den här veckan. Alltså sängen ligger i soffan. Det ser för jävligt ut. Och sen är då hela sovrummet i princip tomt. Vi ska den här veckan måndag, tisdag, onsdag. Möjligtvis torsdag också, men jag tror inte det skulle behövas. Renovera vårt sovrum gällande garderober. Samt renovera hallen också i garderobmässigt. Och det här gör vi i reklamsamarbete med Rosa Sågen. Vi har dock betalat för jobbet, men ett rabatterat pris. Så att det blir ju liksom, det blir reklam, men vi har ändå betalat. Så det är liksom inte fullt gratis jobb. Ni fattar, det är ändå reklam för företaget. För att jag har sett deras arbete tidigare, de heter nämligen Rosa Sågen. Och det ser fantastiskt ut. Så jag hörde av mig till dem och frågade om vi skulle göra något tillsammans. Och de var stentaggade. Så jag kommer vlogga lite under veckans gång. Och dokumentera hur det ser ut från start till avslut. Och de ska komma idag 9:00 och påbörja jobbet. Så jag tänkte att vi ska filma lite förebilder. Så att ni har någonting att referera till när jobbet är klart. Det var ju då här för jag hade mina, för mest av mina kläder. Men från och med denna veckan kommer jag äntligen ha mer plats. Och sen har vi då hallen. Dessa här ska då byggas hela vägen upp. Och det ska vara ny inredning. Här var ju vårt städskåp med alla städartiklar. Och här hade Emil mest av sina kläder. Och vi hade massvis av skor. Och han hade typ lite tröjor. De kommer om cirka 40 minuter. Och jag ska bara försöka att röja undan det absolut sista. Samt äta frukost. Och sen efter det ska jag sticka in mot kontoret. Jag och Emil har bokat hotell. Vi ska checka in på Storytel vid Östermalmstorg. Och ha då hotell tills med torsdag. Vi bokade en extra natt ifall det skulle vara så att de säger att de behöver en dag till. För att som ni ser så kan vi inte riktigt sova på soffan. Både det att det kommer att vara dammigt antagligen. Det här kommer nu bli asdammigt, men det får bara dammsuga sen. Förhoppningsvis funkar det. Så vi tänkte att för både deras skull och vår skull så ska vi vara ur vägen. Och det är nog bäst att sova på hotell. Jag är svintrött idag och jag har ingen aning om varför. Alltså jag har ändå sovit bra. Dock så vaknar jag ju som vanligt, jag var Emils 50 alarm. Men ska jag säga, jag har faktiskt inte så mycket jobbrelaterat idag. Jag har lite saker jag vill flytta för min Thai-shop. Och sen så ska vi då vara lite på kontoret och göra lite småfix där. Check in på hotellet. Ikväll ska vi på pedikyr. Alltså inte manikyr utan pedikyr för fötterna. Jag och Emil, vi gör det var 6:e vecka. Vilket är så medicinsk fotvård. Och jag tänkte ta med och filma. För alltså det är så nice när hon gör Emils fötter. Han har ju så mycket död hud. Han är ju för gammal fotbollsspelare och spelar fotboll. Så hans fötter är lite mer misshandlade än mina. Och för alla er som inte tycker om fötter så kan jag antingen skriva i beskrivningen vilken tid fötterna kommer visas. Men för er som älskar fötter så... varsågod, han är lite gratis att kolla på. Så jag tänker att jag filmar lite mer sen när hantverkarna har kommit. Hej! Tja! Det här kommer att försvinna. Hej! Är det bra? Det är bra, själv. Är det bra? Då är de igång med renoveringen och de ska påbörja i sovrummet. Jag kommer inte kunna vara här hela tiden. Men jag tänker att jag ändå sätter upp kameran en liten stund medan de är här. Så ni får se lite behind the scenes inför första delen av renoveringen. Så får jag väl gå ut och ta en promenad eller någonting. För att jag vill som sagt inte vara i vägen medan de jobbar. Men jag vill ändå att ni ska kunna se lite av hur det faktiskt går till.
Klockan är nu så mycket som 11, eller en minut 11, och jag tänkte be mig mot kontoret. Som ni ser så har de hunnit jättelångt redan, vilket är så jävla imponerande att de är så händiga. Så jag bokade en taxi eftersom jag har väldigt, väldigt mycket packning. Så vi ses på kontoret. Jag är nu framme på kontoret och tänkte få lite jobb gjort. Det är lite saker att futta som jag sa tidigare. Lite filer att skicka, lite mejl att svara på och sådant skoj. Så jag tänker att uppdatera er när det är lunchtid. Klockan börjar närma sig 2 och jag har beställt lite lunch. Och vi har faktiskt nästan ett fullsatt kontor. Bea här, Thomas kommer precis. Och jag ska typ åka direkt efter jag har käkat. Jag beställde från Mahalo idag och det blev en acai bowl med hallon, banan, mango, kokosnöt, passionsfrukt, granola och jordnötssmör. Mums. Hur gott såg inte detta ut? Det är någon choklad acai med massa massa frukt. Och så tog jag extra jordnötssmör och alltså, jag har fått upp en hel jävla bitta med jordnötssmör. Så jävla nice. Och så kollade jag på en serie som heter The Haunting of Bly Manor. Tror du det annars? Klockan är nu så mycket som 3 och jag lämnar kontoret för att checka in på hotellet. Jag hoppas att de har ett gym på hotellet, jag är lite osäker. För det var länge sedan jag körde typ cardio eller rörde på mig bara. Och jag tänkte att då passar jag på att göra det. Jag vet inte när Emil slutar, han kanske slutar vid 5:30. Och sen ikväll har vi ju då pedikyrtid. Förutom det så är det inte så jättemycket mer som händer idag. Jag är då framme på Story Hotel. Alltså det här är så mysigt. Det enda som är speciellt som ni kanske såg är att jag strugglar med dörrkoden. För de har inga nycklar utan man har koder till alla rum. Så det var, där strugglar jag lite. Men för det så, I'm here. Alltså det är så mysigt med att man har öppen spis. Ja men fantastiskt. Jättemysigt och älskar dessa handfaten. ASMR. Ja, det där var ohyggligt oljud. Nämen, kolla. Vi har en liten lapp. Hej Felicia, varmt välkommen till Storytel Riddargatan. Vi hoppas att du har mycket trevlig visit hos oss. Receptionen finns här för dig, så tveka inte kontakta oss om du har några frågor eller önskemål. Med vänlig hälsning, Jara reception. Och sen har vi fått vars 2 kuponger på 100 kronor. Som kan användas i bar och restaurang. Nämen fy fan vad trevligt. Jag ska ringa och kolla om de har ett gym här. Ja, Isan, jag tänkte bara fråga, har ni ett gym på hotellet? Nej, okej, men då vet jag. De hade inget gym. Så jag ska kolla om det finns ett Sats i närheten. Och så ska jag gå och ta en liten promenad eller köra lite cardio. Närmsta Sats är Sats NK eller Sats Hötorget. Det är frågan vad som är najsigast att gå till. Kolla vilka som har bäst betyg. Sats NK har 4,3. Det var väldigt bra. Och Sats Hötorget har 3,9. Då blev det nog Sats NK faktiskt. Jag fastnade helt framför den serien jag rekommenderade tidigare på kontoret. Men i alla fall ombytt. Jag har typ ett track set. Mjukis samt matchande hoodie från Akana Will. Och ett nytt, nu ser jag ingenting. Men ett nytt träningsset också från Akana Will. Det är deras Grey Melange Ombre Set, tror jag det heter, något liknande. Så nu tänkte jag sticka till gymmet och köra lite cardio på bandet. Jag är tillbaka på hotellet och inom Espresso House och köpte ett te. För jag kände att det var väldigt kyligt och jag frös som tusan. Och det verkade te vara ett otroligt bra beslut. Klockan är just nu 17:32. Och som ni såg så gick jag bara på bandet. Jag gick en halvtimme, det var rätt skönt. Det var dock så jävla varmt på den satsen. Det var ingen luft i hela lokalen. Och Emil skrev precis att han snart är här. Så jag tänkte att vi ska klicka hem lite mat. Det blev självklart volt. Som vanligt har jag en kampanjkod, Klev 50. 50 kronors rabatt vid första köpet. Så vi ska se vad det blir idag. Vi har ju en pedikyr 19:00. Det är om en och en halv timme.
Så vi måste ändå få maten hyfsat snart om vi ska hinna äta och ta oss dit. Så jag tänkte ringa han och fråga vad han är sugen på. Åh jävlar vad varmt. Alltså fan, jag vann min tunga. Jag älskar att Emil bara, ska vi käka burgare? Jag bara, nej men vi ska väl ändå äta något lite hälsosamt. Och sen säger jag, 1889, deras pizza är jävligt goda. Jag bara, nej men vi måste äta det. Så jag ska ta en Queen Margarita och så ska jag överraska Emil. Och jag tror vi kör, alltså den här kanske, spicy salami and honey. White pizza, fast det är ingen ost. Nej, det är ingen tomatsås. Tror du inte det har varit lite roligt? Ska vi ta en sån? Vi tar en sån. De är lite dyra, alltså pizza i Malmö kostar så 60 spänn. Här, 159 spänn för en cheese lover. Det är lite överpris, men de är jävligt goda. Det var det. Hej! Fan, jag gick inte. Oj, jag hittade inte. Välkommen! Tack. Hej, hej. Ja, hej, hej. Puss, puss. Pizzan är här, 1889. Och alltså... Oh my god. Alltså, det är min. Det är din. Nu ska vi ta en liten bild i sängen. Okej, okay, jag tänkte jag sitta här. Och så vill jag ha ljusen i bakgrunden. Klockan är så mycket som 7:15 tror jag. Och vi måste börja bege oss till vår pedikyrtid. Hos en tjej som heter Jennifer sitter på salong Chloe Stockholm. Ska det bli nice älskling? Du kan do nej. Like my feet like parmigiano reggiano. Fy fan. Yes. Vi måste gå. Hallå. Hallå. Vad säger du? Vi måste gå. Mm. Ja men klipp på dig då. Jag är ju påklädd. Ja men du måste väl ha jacka. Du är så jävla nonchalant. Du lyssnar aldrig någonting. Nej det gör du fan inte. Det är som att prata med en sten. Nu är vi framme efter en väldigt turbulent omtumlad resa. Jag kunde ju dött. Jag tog en lime och Emil kör bakom mig bara Felicia. Jag tror att djur håller på att åka av. Då stannar jag då, alltså hjulet är på väldigt nära på att bara släppa och hela, vad heter den där bak? Vad heter det som sitter där bak? Jag vet inte, men det var ju den här. Ja, hela den där. Ja, exakt, den satt liksom på sidan, var helt av och hjulet guppar fram så här. Ja, så jag hade kunnat dö. Men vi är nu framme och nu ska vi gå in och få våra fötter fina. Nu blir det då lite varning för fötter. För alla er som inte tycker om fötter. Så jag kan, ni kan hoppa förbi det här. Vi skriver tiden i beskrivningen här. Så om ni inte tycker om att kolla på fussningen. Men så här ser mina fötter ut innan. Men vi brukar kalla det här uppvärmningen. För Emils fötter är huvudrätten. Om man säger så. Vilka två valde du ut som dina favoriter? Den? Eller den? Alltså personligen tycker jag ju den vinröda. Det finns en ännu mer vinröd. Den där är lite rosa. Ja. Den där. Oh, den var jättefin. Den är superfin. Den ser nästan lite orangeröd här typ. Fast, ja. Jag lägger den på nageln och kikar hur den ser ut. Alltså känner ni mer någon av röd än blå faktiskt? Är det okej? Okay? Blir du besviken nu? Va? Det blir brunt. Det blir brunt. Nu är det Misters tur att få fina fötter. Är du trög då? Är du trög? Snälla älskling, måste du så jävla uttråkad ut? Jag får kolla på dem. Nej, för fan. Men de vill se. Nej, jag har långa tånaglar. Ja, vi måste se en förebild. Vi måste se en förebild. Stick upp en tå nu. Jag får se en tå. Här, en liten tå. Jag kan få min blå nagel. Här. Usch, för fan. Alltså, förstå hur många det är som kommer sluta titta på dina... Nej, jag har gett dem en sån, jag har gett dem en sån varning om fötter. Ja, men nej. För hon kanske kommer vilja se annat. Men då får jag skriva, jag har ju skrivit en tid som man får hoppa förbi till om man inte gillar fötter. Fy fan. Nu får ni se de här. Before. Här har vi den lite mer misshandlade foten. Här ska du göra som jag griper. Vi är tillbaka på hotellet. Vad är klockan ens? Vet du det?
börjar närma sig 10 va? 21.48. Vi står utanför. Jag har köpt en till te och Emil har köpt en cabanos. Nära mat. Och nu ska vi upp och kolla på Paradise Hotel. Drar man eller trycker man? Hjälp mig. Tackar. Ja mina fina, jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen för idag. Jag hade tänkt att vlogga 2 dagar på raken, alltså idag och imorgon. Men jag tänker att jag delar upp dem istället för jag tror den här har blivit rätt lång. Glöm inte att kolla in all info i beskrivningen gällande Rosa Sågen, hemsida, Instagram. All info ni bara kan tänka er står där nere. Ni får en update i kommande vlogg på hur det faktiskt ser ut i lägenheten. Ni såg ju i morse när de rev ut allt och hade påbörjat själva bygget. Och imorgon får ni nästa update och så är de kanske klara om vi har tur. Let's see. Jag tänkte lite ljus här i bakgrunden, ska dricka mitt te och kolla på kvällens Paradise Hotel. Tack så jättemycket för att just du har kollat. Glöm för guds skull inte prenumerera på kanalen så att inte missa updates. Lämna en like så skulle jag bli jätteglad. Och så ses vi snart igen. Har du blivit besatt eller? Okej, du sa att någon hade tagit din själ. Vill du säga hej då med mig? Hej då! Mwah! Mwah! Hej då!